måste inte spela in. Jo, jag vill ha alla 10 placements. Då börjar vi köra, tycker jag. Ja. Rulla introt. Ja, tjena gubbs, det är Mackan och Fille här. Det är inte det faktiskt. Nej. Filip och Fredrik. Erik och Mackan. Jaha. Ja men Du kör. Ja. Fille och Mackan här. Ja. Kom igen. Tack. Jag trodde han skulle träffa den, så jag bara, okej, okay, jag ger upp. Och sen så bara, Nej, hur är det som långbän? Ja. Vi måste. Varför jinxar du, William? Förlåt. Jag är inte vidskeplig bara. Jag drar iväg den lite så kan du ta den som du brukar. Jag vet inte hur jag ska göra i den här situationen. Kolla, jag kommer i ganska hög fart. Och sen så... ja, jag vet inte. Den är bra, den är bra. 30 skratt om dagen är riktigt bra för magen. Åh, det är så romantiskt. Åh, det laggar! Du blev glad. Du blev glad. Och typ så här, en halvtimme igen så här, när du sitter och håller på den i den första filen när du håller på och fixar Shadowplay. Perfekt. Himla vässla. Ja, och det är knatt i disco, i discobaren. Klockan 12 öppnas strax fri, endast barn under 15 får köpa. Vad gör jag här? Plöjer undan dig. Så kalkylera. Oj. Gurkan steppar upp i sista matchen. Kanske förtjänar sin rank. Ja, alltså det kommer jag tror åh nej. Okej. Vänta, ni, vi kommer få ranken nu. Vi kommer få ranken nu. Jag tror Lisa, vi kommer hamna i silver. Nej, ja, okej. Ja, silver låter troligt, men brons. Ja, silver, okej.
silver. Nej, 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 vänta, vi var typ guld 2, guld 2. Nej, silver 3, division 5. Jag tror typ guld 2. Nej, division 4. Låt inte, så länge de inte är mål. Jag ska inte jinxa. Det har jag gjort för många gånger. Okej, sådär ja. Okej, okej. Såklart måste man styla lite här. Oh, styla. Platinum 1! Hej! Jag tänkte platinum 1, jag fick platinum 2. Nej! Det är så orättvist. Ja, nej, det är inte alls.